Och det värsta är att vi i Sverige inte har något annat val än att rösta på ett eller annat parti inom det här vänsteretablissemanget. Och ja, det inkluderar även Sverigedemokraterna. För vad hade egentligen Sverige behövt när vår invandring började balla ur, vår vänstermedia var helt borta och våra politiker vägrade ändra sin politik? Jo, svaret hade varit en politiker som Tulsi Gabbard, som vill minska invandringen, som vill ha striktare gränskontroller, men som samtidigt förstår var problemen härstammar ifrån och vill göra något åt dem. Och som kan göra skillnad mellan den radikala islamisterna och de sekulära muslimerna. Och då framförallt inte bara fokuserar på invandringsfrågan, utan lika mycket på andra frågor som berör folket. Och alltid låter de politiska förslagen komma före vilket parti som föreslår dem, vilket skulle vara fantastiskt i Sverige. Men det partiet Sverige istället fick var ett parti som i princip bara fokuserade sig på invandringsfrågan och som knappt talar om sin övriga politik om de inte får direkta frågor. Som lägger in en tydlig ni och dom-känsla i debatten utan en tillräckligt stor förståelse för hur många olika typer av invandrare det finns. Och är dåliga på att göra skillnaden mellan islamister och sekulära muslimer. Och även om jag inte tycker att ens partihistoria är allt för viktig, så är det ju inte direkt ett plus att partiet har skapats från att vara ett nazistparti. Och ja, jag vet att mitt parti, Vänsterpartiet, som jag personligen anser är det minst dåliga av etablissemangpartierna, var ett kommunistparti från början. Men steget från att vara ett kommunistparti till att vara ett socialdemokratiskt vänsterparti är betydligt mer naturligt än steget från att vara ett nazistparti till att vara ett parti som tjänar det svenska folket. Spår kommer att finnas kvar och jag skulle hävda att det finns personer i dess styre som till och med jag skulle kalla för rasister, även om partiet i sig inte är rasistiskt. Men för att vara helt ärlig så finns det andra frågor där Sverigedemokraternas politik är i linje med folket. Exempelvis är partiet det enda, även om jag är rätt så himla säker på att det här är för att få väljare och inte för att de genuint bryr sig, som vill ge våra pensionärer en anständig levnadsstandard. De andra partierna säger att de bryr sig när deras budget i själva verket går ut på att fullständigt skita i dem. Vilket tar oss till den sista avgörande frågan. Vad får vänsteretablissemanget egentligen för konsekvenser? Jo, för det första har vi konsekvenser som drabbar invånarna direkt. Usel behandling av våra äldre är ett exempel på en politik du får oavsett vilket block du röstar på. Ett annat är den oansvariga invandringspolitiken som både Alliansen och Socialdemokraterna, Miljöpartiet och Vänsterpartiet varit eniga om. Som dock partierna börjar röra sig ifrån eftersom SD har ökat i popularitet. TTIP, ett handelsavtal som skulle ge amerikanska företag rätt att stämma den svenska staten när de gör saker som gör det bättre för sina invånare för att det krockar med deras vinstintressen. Inte heller någonting som jag tror ligger i linje med vad det svenska folket tycker. Men ändå så är majoriteten av våra politiska partier positivt inställda till handelsavtalet. Sen har vi de konsekvenserna som är specifika för de olika blocken. Du kan antingen välja mellan en möglig yttrandefrihetspolitik där vissa åsikter är ett måste, såsom att förstå hur diskriminerade kvinnor är, och andra inte ens ska få uttryckas eftersom de kan vara kränkande. Eller så väljer du en rutten privatiseringspolitik från Alliansen där man i övertro av den fria marknaden privatiserar för många tjänster som folket är beroende av. Till exempel privatiseringen av underhållet av järnvägen som har lett till att tågen kommer märkbart mer försenade. Framförallt på vintern då tågen behövs som mest. För det andra får vi en internationell politik som framförallt drabbar andra länder vars förslag jag inte kan tänka mig skulle gå igenom i en folkomröstning. TTIP är det då det är ett handelsavtal mellan USA och EU och inte Sverige.
Därför kommer alla EU-länder att drabbas. Sveriges 10-åriga vapenavtal med Saudiarabien är ett annat, som även drabbar Sverige indirekt, då de här vapnen kommer att komma till islamiströrelser i längden. Och låt mig inte ens börja tala om Sveriges utländska klimatpolitik. Det helstatliga företaget Vattenfall gör stora investeringar av kol och kärnkraft i Tyskland, vilket har lett till att Världshälsoorganisationen, WWF, som jag har stort förtroende för, hävdar att Vattenfall släpper ut mer än dubbelt så mycket som hela Sverige gör tillsammans. Men det finns en konsekvens som är värre än alla de andra. Och det är att vänsteretablissemanget skapar människors åsikter och värderingar samt påverkar dem. Det här är extra farligt i Sverige där invånarna har väldigt stort förtroende till media som driver en väldigt enad agenda och som sprider hur trovärdiga de är samtidigt som det privatpersoner lägger ut inte är trovärdigt. Vilket blir väldigt problematiskt när media har fel eller inte har tillräckligt nyanserad fakta. Det tydligaste exemplet på det är kanske lönegapet som vi bara med hull och hår ska köpa utan att tänka att det kan finnas några bakomliggande orsaker som inte beror på diskriminering som det faktiskt finns. Och den feministiska rörelse som har uppstått utifrån det som pushar för att begränsa yttrandefriheten för att det kan vara rasistiskt, sexistiskt eller allmänt kränkande. Vår invandringspolitik vore heller inte möjlig om inte media hade pushat en sån agenda för att se varje människa som vi tar in i vårt land som ett räddat liv. Även om det innebär att ta pengar från UNHCR som hade kunnat rädda betydligt fler liv i närområdet. Och jag är fucking trött på att hoppas att Hillary blir president istället för Bernie för att media rapporterar så otroligt dåligt. Vilket beror dels på att vår media så otroligt gärna vill ha den första kvinnliga presidenten i USA. Men jag tror också att etablissemang i andra länder influerar vår media mycket mer än vad vi tror. Jag är också trött på att precis som i USA få en bild av Assad som en hemsk diktator och allt skulle bli så bra om han blev ersatt. Utan en tanke på att det som skulle ersätta honom skulle vara islamistgrupper som skulle göra läget ännu värre. Och om inte vi i Sverige börjar ifrågasätta vår media så kan vi bli inmatade vilken livsfarlig värdering eller åsikt som helst. Men där ligger också lösningen. För precis som jag sa tidigare är det inte troligt att den här anti-etablissemang-revolutionen kommer att sprida sig till Sverige. Eftersom vanliga människor helt enkelt har det för bra här för att protestera. Vilket ironiskt nog beror på den arbetarrörelsen som vi har haft tidigare. Men vad som däremot kan förändras är folkets och dina inställningar till vänstermedia och politikerna. Bara ifrågasätt vad media säger och utmana det med andra källor, eller i alla fall lita inte på det blint. Börja kräva fler folkomröstningar i frågor där politikerna inte går i linje med vad folket tycker. Och för allt i världen, stötta politiker som vill erkänna sina misstag och lära sig av dem istället för att fokusera på själva misstagen så vi kan vända den onda spiralen uppåt igen.